mitt forskningsområde är psykisk ohälsa hos barn, ungdomar och unga vuxna. Jag har intervjuat barn, tonåringar, unga vuxna och familjer om hur vardagslivet ser ut när man lever med psykisk sjukdom eller psykisk ohälsa hos en själv eller hos någon i ens närhet. Jag har frågat om hur det går och hur de gör för att klara allt som måste klaras för att vardagslivet ska fungera. Jag har också frågat om vilken hjälp som hade behövts när det var som allra värst. Det visade sig att hela livssituationen påverkades. Min forskning bidrar till en förståelse för livssituationen. De som särskilt kan använda min forskning är yrkesgrupper som sjuksköterskor, socialpsykiatriska vårdvetare, psykologer, socionomer och även poliser och vårdare inom kriminalvården. Jag drivs av intresset för människan. Jag har aldrig kunnat sluta engagera mig för människor med psykisk ohälsa, hur den än tar sig uttryck. Jag vill att min forskning ska användas till att kunna ge rätt hjälp och stöd på rätt sätt till rätt person och vid rätt tidpunkt.